que yo come. Alltså den här familjen blir bara större och större och det är inte liksom min och Johns familj som utvecklas utan det är liksom din och min familj. Yes. Här står vi med en ny tjej. Vad heter du? Gianna är det här. Och Gianna och Lawin är ju syskon. Lawin känner ni faktiskt sen förra videon. Men Gianna och Lawin är syskon. Kan du snälla vara tyst? Sorry. Jag bokade min fej. Alltså varför? Vad vill han oss? Vad vill du? Ja, vet du vad? Välkommen till ännu ett avsnitt av Smaskigt med svärmor. Nu kör vi igång. Laga en rätt som Dora tycker det är jättetråkig. Som Dora sa precis, hon har sagt det typ 10 gånger nu. Och bara, Klara, vi lagar inte det här. Det är ingen som kommer tycka det är gott, det är bara du. Och jag kan säga så här. Det här är en rätt som är så enkel. Faktiskt så nyttig om vi ska vara ärliga också. Den är verkligen bara så här enkel, nyttig, hälsosam och skitgod. Jag tycker den här grytan, om man nu får säga så, är jättegod. Det är inte liksom en sån här gräddig gryta utan det är mer liksom tomat, lök, den här vanliga colombianska basen. Den har vi lärt oss nu. Och det är på paprika, tomat och lök. Och sen ska vi ha kyckling, det är potatis och sen serverar man det här med gott ris. Ja, ris eller sallad. Vad heter det här på colombianska tänkte jag säga? Vi kallar sudado de pollo. Sudado de pollo. Nu kör vi. Nu vill lägga kyckling på kastrullen. Ja. Jag brukar, många tycker om hacka, men på den här maten jag tycker om att riva. Ja, riva. På den här maten jag tycker om att riva lök, tomat och paprika. Då kör vi colombianska basen igen. Colombianska sudado de pollo. Alltså det är verkligen så här, både John och Dora har varit så här, Klara, det här är en jättetråkig måltid, vi kan inte visa den här. Jag tycker den är jättegod. Och återigen, faktiskt nyttig också. Nu är det inte friterat den här gången. Nej. Men vänta, tar rödlök nu? Jo, men det Clara. Nej! Clara, jag gillar inte lyssna. när du byter recept, när du har ett vinnande koncept. Clara, lyssna. Maten, det spelar ingen roll om det är rött eller Jo, det tycker jag. Nej, det har ingen... Smak ändras inte. Vänta. Jag ska fixa, sen du ska säga wow, det är jättegott. Det är alltid så. Jag tycker dock att det är skillnad på rödlök och eller gulök. Men Dora är patrona, hon bestämmer. Yes! Ja. Jag är patrona idag. Det är så jävla ovanligt. Alltså Dora, hon har blivit en ny boss här efter de här videorna. Hon är så här, jag tycker vi gör det här idag. Och då är jag så här, fy fan vad obehagligt. Du vet, hon börjar komma in med krav nu helt plötsligt. Innan var det mer så här, ja, vi kan laga det. nu är det så här, men nu jävlar. Jag vill ha rödlök, då blir det rödlök. Alltså, Diana, vad är det bästa med din mormor? Min mor är min bästa. Vad är det bästa med henne då? Med hjärta. Har hon ett hjärta? Ja. Är hon snäll mormor? Ja. Tycker du om att kramas med mormor? Ja. Det är mysigt faktiskt. Diana, pratar du också arabiska? Gör du? Ja. Vet du vad? Vi behöver inte prata det idag. Idag blir det mestadels svenska, eller vad känner du? Vill du säga något på spanska? Sí, claro. Sí, claro, porque me gusta mucho hablar español. Oj, gud vad flashigt va? Du kör upp på en gång. Vad var det där du sa nu då? Jag sa, ja gärna, det är jätteroligt att prata spanska. Jaha, kul. Tycker jag vi fortsätter på det spåret. Oj, vad gosigt. Kolla, den här, vi har lämnat kyckling, den riva tomat, lök och paprika. Och nu jag har hackat lite morötter, potatis. Nu vi ska bara lägga krydda. Det är samma krydda. Varje person har sin egen. Den är oregano. Det är timia. Och den här är
lök. Nej, vitlök. Bygglök. Är det vitlök eller lök? Det här blir lök. Så. Men tillbaka till första frågan från första videon. När fick Dora sin första mens? Ja, vad sa du? Vad ska vi göra nu? Vad heter Lite vatten kanske? Nej, vänta. Vad heter det? Buljong. Kycklingbuljong. Kycklingbuljong. Jag kommer inte ihåg. Då är det kycklingbuljong och sen vatten. Det var det jag blev gammal. Ja, dement börjar det bli. Vill du ha kycklingbuljong och vatten? Ja, kycklingbuljong. Ja, och vatten. Yes. Och kycklingbuljong. Yes. Och lite vatten. Och lite. Och lite farlig krydda. Och nej, farliga kryddan. Och nej, och nej, och nej, och nej, och nej. Bara lite, Clara. Det är inte Då är vi tillbaka med den farliga kryddan. Och ni som har missat det, kolla på avsnittet innan så har jag förklarat vad den här farliga kryddan är. Okej, en buljongtärning. Och då är det den här hönsbuljong. Ja. Knorr, det har man i Colombia också. Ja. Ah, kul. Det här. Ja, men inte knorr väl? Inte det märket. Nej. Jo, det här märket. Fan. Va? Ja. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Bara salt. Salt, ja. Det var ju ett problem i förra videon, men det har vi ju nytt. Men det här jag menar, det är så enkel den här måltiden. Framförallt för mig då, för jag lagar ju inte så mycket. Men även för dig Dora så är det väldigt enkelt att göra den här. Jo. För när man väl har gjort det här nu ställer den bara på spisen, den puttrar så att den blir redo. Alltså det här är så gott. Man kan äta den precis som den är, men de brukar servera den här med ris. Ja. Men för det är ju potatis och allt i liksom. Men jag kan också tycka att det är väldigt gott med ris för det är liksom såsen och allt. Kolla. Det ser ut så. Ja, kolla, kom närmare ska ni få se. Kolla vad Det blir gott. så. Om man bara lägger här. När potatis är klar. Ja, när kycklingen är klar framförallt. Ja, men du kanske. vet att kyckling tar inte så mycket tid. Nej, okej. Nu har vi även lagt på riset och Dora gör så jävla gott ris. Du häller ju faktiskt massa olja i. Inte så massa, Clara. Ris behöver olja. Hon tycker inte om olja på ris. Nej, alltså jag gillar ju olja på riset. Nej. Jo. Nej. Hon säger bara lite olja. Ris behöver olja, inte så mycket, men behöver olja, lite salt. Ska vi låta dem avgöra om det här är lite eller mycket? Ta en titt i grytan så kan ni komma tillbaka snart. Ja, precis. Ja. Ganska mycket. Ja. Men som jag precis sa, egentligen Dora, jag vet inte, jag höjde ju ditt ris och du sänkte mig. Det var ju bara en komplimang egentligen. Jag var ju verkligen säga, jag älskar Doras ris. Men du gillar inte det här. Va? Ke? Du gillar. Ke? Clara, du gillar, men du vill Din inte mun. vara Så. Du tycker om... Jag går tillbaka. Doras ris är fantastiskt gott. Det var det jag sa. Okej. Det är olja och det är salt. Men det var inte det vi skulle prata om. Okej. Den Om första vi ska- frågan till dig Dora. En första fråga är: bästa tipset från Dora för att klara att vara gifta livet ut? Respekt. Den är bästa. Om man respekterar sig och det är en bra kommunikation, all lyckas. Ja, men om du inte är kär längre då? Jo. Jo men du ja, Dora! Du har ju legat med en annan. Nej. Dora! Ni förstår inte varandra idag. Jag sa om man inte är kär då? Om man är kär med någonting, menar du? Vilken är bästa tip? Ja. För att behålla relationen, eller? Ja, men om jag ändå är såhär, ja, jag har respekt för min partner och vi har en bra kommunikation, men jag är inte kär i honom längre. Ja, men det finns inget tid som man blir kär. Det bara kommer. Ja, men Ska nu de har det inte få hjälp? kommit. Ja, om det kommit inte. Om det har inte kommit, Nej, men det är det ett kanske har... stort problem. Men vadå? Vänta. Men om det inte har kommit, eller om det har kommit och sen har det försvunnit. Aha. Ja. Men du är varför händer så? Nej. Därför ibland det blir detsamma hela tiden. Men det är bra, till exempel du och John, ni har en lilla baby. Men det är bra ändå ni kan gå till bio, Ja. kan gå på restaurang. Men om ni hela tiden är samma sak. Både relationen blir lite tråkig. Därför är det bra att Man tar tillvara på varandra och jag tror att det är viktigt att ändå uppskatta varandra, Ja, även fast man det har som man barn. gör. Jag och John lägger ju nästan all vår tid på Ivy, men den lilla tiden man har när Ivy sover, då är det viktigt att ta vara på den tiden.
och faktiskt bara njuta av Ja, allt. det är bara njuta. Man kan bara skratta eller dricka kaffe. Eller bara njuta. Eller bara njuta, Dora. Nej, Clara. Man kan kolla på film, Ja, man kan dricka kaffe, man kan prata, skratta. Inget mer. Nej, inget mer. Drick bara kaffet och käften. Våren är runt hörnet och vad passar då bättre än smaskis med svärmor givetvis, men också Air Up. Är det någonting som gör min vardag så återfuktande så är det väl just Air Up. För det är faktiskt den flaskan som har fått mig att börja dricka mer och mer vatten. För jag var väldigt dålig på att dricka vatten. Jag drack mycket läsk, jag drack mycket saft och det gör jag fortfarande. Men man behöver ju också vatten. Och vad blir då roligare att tillsätta vattnet med doft? För det är ju precis det Air Up är. Det är ju inte en vi har ju inte smaksatt vattnet utan vi har ju bara satt på en doftpodd. Och jag ska visa allting hur det funkar för er som inte har sett det innan. Men innan jag gör det nu så vill jag dela med mig min kod. Och min kod Klara med stora bokstäver ger er just nu 10% på ett helt köp. Det här är så bra. Och den här koden gäller till den 13 mars. Och det jag ska visa nu, det är exakt hur det funkar. Exakt hur den här doften gör om sig till smak i hjärnan och allt det här. Och att de har släppt en ny flaska. Och vad det är som ni hör smask i bakgrunden är lilla Ivy som testar Air Up. Nej, en jordgubbe. Som jag sa, jag har lite att berätta för er. Dels som sagt hur den funkar, men också vill jag berätta att de har faktiskt en ny flaska. Och det finns i 3 läckra färger och jag valde självklart den här som är lavendel. Jag tycker att den var jättefin och den matchar ju perfekt här i mitt hem. Det som jag gillar är att den är tillverkad av 100% förnybar energi, bara en sån sak är otroligt bra. Sen med den här flaskan behöver ni inte längre tänka på att aktivera podden, utan det här är liksom ongoing. Den är redan fixad så det enda ni gör är att sätta på podden och sen börjar ni dricka det här fantastiska vattnet. Och den finns i olika storlekar, 600 ml och 1000 ml. Och nu ska jag berätta vad det är som är så finurligt med den här. Men låt mig bara ta en sipp. Otroligt. Jag har sagt till er förut att den här cherry cola är min favoritsmak och jag tycker att den är otroligt god. Men det finns ju så många smaker. Det finns lime, det finns melon, det finns peach, det finns white peach smoothie, bara en sån grej. Chocolate orange, det finns mojito, det finns det finns alla möjliga smaker. Är ni sugna på lavendel så finns även det i en. Är ni sugen på rosor så finns även det. Är ni sugna på... Precis, jag säger till dig. Nej, men det är så mycket. Om du är tyst fröken ska jag bara fortsätta här. Så fortsätt du med din jordgubbe. Precis. Precis. Så, hur funkar egentligen Air Up? Jo, det är så här. Precis som ni såg, helt vanligt kranvatten för det är det vi behöver. Det är det vår kropp cravar. Exakt. Men då kanske ni som mig också känner så här, det är lite tråkigt. Och då har de alltså de här fantastiska smakpoddarna som man bara trycker på. Den är aktiverad som jag sa med den här nya flaskan. Och sen blir det då luftbubblor. Och de här luftbubblorna gör att hjärnan uppfattar den här doften som en smak. Och det är det som är så mindfuck. Alltså det är så sjukt. För egentligen är det ju bara vanligt vatten. Men enligt min hjärna så är det cherry cola vatten. Nej, men det här är så jävla bra. Och vet ni vad? Nu ska jag njuta av den här. Och tillsammans med henne medan hon äter jordgubbe ska jag njuta av mitt vatten. Glöm inte min kod Klara som ger 10% på ett köp just nu. Och den är giltig till 13 mars. Hur uppfostrar man en pojke i dagens samhälle att bli en bra man? Jag tror det är jätteviktigt. Lägga, man kan säga regel. Ha regler? Ja, ha regler hemma. Prata mycket med barnen. Men om John då skulle säga till exempel, tänk att John är, när vi säger Ivy, ta Ivy. Om Ivy säger, men jag vill inte göra läxorna. På min tid, om jag hade en lilla barn nu och jag sa till honom, gå och lägga dig. Och han säger, jag vill inte lägga mig. Jag säger, jag frågar dig inte om du vill lägga dig. Du ska lägga dig därför jag sa till dig, därför sen du måste gå och lägga dig. Ja, och jag tar från henne och går och lägga honom. Man säger, men jag vill inte så. Nej, men det spelar ingen roll om han inte så, men han ska lägga sig. Ja. Därför. Och jag som mamma säger någonting till honom, han måste lyssna. Men jag håller faktiskt med för att idag, barn saknar respekt för vuxna. Ja, de har ingen respekt. Nej. Men det är därför, ibland de säger, nej han är bara barn. Han är stressig, man låter honom, nej. Om du tar till exempel Ivy, och Ivy börjar att slå dig på ansiktet, till exempel. Ett år, kanske hon är lite, vi låter henne, eller?
Eller vi tar henne och säger nej. Men om det kommer till 1 år, 2 år och du låter henne fortsätta göra samma sak. När hon har 4-5 år, hon är skarp. Men vad gör man då? Om hon är Nej. 2 år och så fortsätter hon slå? Gör inte så. Du kan inte göra så. Du är din mamma. Och ta handen. Ja. Varje gång när hon slår dig, du tar handen och säger nej. Det är inte okej, gör inte så. Men om du bara säger, vad gullig hon. Okej, låta vara. Ja. När hon börjar bättre och bättre, det är normalt. Men hur får man en bra... Det finns ju väldigt dåliga män idag, Dora. Men jo, samhället är ganska... Männen framförallt. Men hur har det kommit sig att John har blivit en bra man med bra kvinnosyn, med bra... Det finns ju väldigt många män med bra kvinnosyn. Men John har ju verkligen bra kvinnosyn. Och en bra värderingar till andra människor. Vad tror du? Har du låtit John växa upp snabbt? Har han fått ta ansvar tidigt? Från de var jättelite. De hade ansvar och hade regel hemma. Till exempel i Colombia, de kommer från skolan. I Colombia är det inte som här som du gör läsa på skolan. I Colombia de lämnar läsa till hemma. Och när han kommer från skolan, han vill, jag vill leka. Aha, du vill leka? Nej, du ska vila lite stund. Du fixar din läsa och sen du kan gå lite ut och spela med och leka med. Jag började lära honom på uniformen. I Colombia, när man till skolan, då är uniform. Okej, ta din uniform, vända den, lägga på sidan för nästa dag som du ska gå på skolan, du vet var ligger den. Det är sån grejer som man börjar. Så han fick alltså vika ihop sin uniform så att den ligger redo. Vad hade du gjort om han gjorde som mig och bara slänger allt på golvet? Utan ord. Utan ord. Hade du blivit arg på John då? Och sa nej. Jo. Ja. Okej, vi tar en till fråga innan vi fortsätter laga mat. Sista frågan som så många har frågat. Det är 2 frågor i en fråga. Första frågan är, var John busig som tonåring? Nej. Nej, men inte bråkig, men jag tänker typ vad han... Jag förstår, kanske det blir svårt när han bor. Ja. Jag hade inte den här problemet. Inte? Nej. Har du något minne då? Som John har gjort som var så här, herregud. När han bor lite eller när han bor större. Dumma saker som han gjorde. Jo, en gång de gick med några kompisar och John aldrig hade drack. Och han gick med Anders. Ja, vi kommer ihåg det här har du berättat. Anders, Danny Kevin. och Kevin. Ja. Och han började blanda. Nej. Jo. Nej. Och han blir berusad. Och de andra gick och Anders stod. Kolla, Anders är en riktig broder. Ja. Och Anders stod och bär honom i bussen klockan 3 på morgonen. Så honom och han tog, jag trodde på ryggen, jag vet inte hur han gjorde, men han tog med Johnny. Han kom med Johnny hemma. Vad sa du då? Jag blir jättesur, jättearg. Vad sa du dagen efter det? Jag sa, men varför du gör så? Var dina kompisar, sådana saker. Jag sa, nej, jag vill inte att du dricker. Du kan dricka om du vill, kanske de är inte bussar. Han var inte bussen på den här tiden. Men jag sa, man måste bli ansvar. Om du ska dricka kanske en cider, ta bara en cider. Och varför han ska ta flera cider? Jag sa, ta en och ta ansvar och kom hem. En stackare Anders. Anders måste ta honom. Nej. Och nästa dag, det var gissel hemma. Och det var jag. Alla blir sur med honom. Är det så? Jo. Men kom! Men det var endast gånger som han... Är det så? Men vad hade du gjort då om han var en sån som säger dricker helgen efter igen? Jag vet inte varför han... Varför ska hon säga till mig? Jag sköter mig själv. Va? Jag var 18. Nej, du var inte 18. Jo. Det var innan att du var student. Ja, jag var 18. Nej. Jag Du tog var studenten 17. 19. Nej. Kom på maten när jag i Södertälje. 18? Jag var krogen. Ja, just det. Men du, hade du en sån här karatefylla typ igår alltså? Du är ju typ bara 19 år. Va? Men du va? Men Dora, hade han mycket tjejer hemma och så? Nej. Nej. Det var bara en. Nej.
tjejer. Som inte var jag. Yo tenía bastantes. Men han tar inte hemma, jag vet inte på gatan. På gatan! Jag vet inte, men han tar inte en vecka och sen, nej. Varannan vecka. Nej, inte så. Nej, vet ni vad? Det blev så stelt här nu. Så nu vi fortsätter laga. Jo. Kom och kolla hur kycklingarna det ser ut nu. Är det här klart nu Dora? Nej. Nej. Du vet, när han var lite Klara. Ja. Han var kanske 5-6 år. Jag kommer inte ihåg. Han går ut. Och hämta vad då, en tjej? Nej. Nej. Och jag sa, John, du kan inte leka på i gatan. Han gick, men jag, till idag jag frågar mig samma sak. Hur han gjorde för att ta tuggummi på hela kläder. Blandade tuggummi med Hela choklad. kläder, Klara. Jag hade tuggummi i munnen och choklad och då blev den så här. Men hela Alltså vet ni vad jag inser Och jag mer och fick- mer när vi sitter och lyssnar på de här två? Det är att så här, jag hade ju varit en synd för Dora om hon var med mig när jag, för om man tänker så här, hon skulle säga en grej som John har gjort som är liksom busigt. Det är inte alls busigt, jag skötte mig. En grej när han var 5 år och en gång när han var 18. Alltså Dora, om du bara visste min bakgrund. Hon, Vänta. Min tunga bakgrund. Och sen han kommer Jag fick med tofflor. kläder full med tuggummi. Jag sa, vad händer John? Vet du vad han sa till mig? en kille kom och smätte tuggummi på mig och sprang iväg. Du hittade på. Jo, Det var en kille som kom och smetade ner mig med tuggummi och sen gick han. Han Jo. bara 8. och jag sa, va? Varför du ljuger? Nu maten är klar. Den maten Klara älskar. Hon älskar så mycket. Den och ris. Lite sallad. Nu till att äta. Jag kan säga så här, det ser inte mycket ut för världen. Men jag tycker att det här är jättegott. Det är salt, det är väldigt så här, det är liksom väldigt milda smaker. Men det är liksom vitlök, lök, morot. Nästan som en grönsakssoppa fast med kyckling och potatis. Det blir lite matigare liksom. Jag tycker det här är supergott. Jag skiter i vad Dora och John säger. För det här funkar alltid. Och jag kan säga så här, är ni typ lite sjuka nu, det är såna tider, man är lite snuvig, man är febrig. Då är det här som ni vet när man tänker så här en kycklingsoppa. Det här är exakt samma grej. När jag var lite sjuk häromdagen, då var jag till Jonny och bara, kan inte du laga den där kyckling och ris? Det var exakt vad jag ville ha. Vet ni vad? Receptet finns i beskrivningen, precis som vanligt. Och vill ni se mer av mig och Dora på kanalen så ge den här videon en tumme upp. Kommentera här nere vad ni vill se mer av. Och nu undrar jag vad resten av gänget tog vägen. För nu står jag här i köket helt själv. Och de andra har redan gått in till vardagsrummet och satt sig ner och börjat äta. Så vet ni vad? Det gör jag fan mig också. Vi ses snart igen. Hej då!